Bra Anna, lätt och fint. Bra! Bra Anna, bra Lydina! Bra Lars, Ove. Bra Anna, kom igen! Hej,
Bra Edvin! Bra Edvin! Bra Filip! Bra Filip! Kom igen nu Stefan! Bra Anna! Bra Lidina, bra Anna, bra Stefan! Bra Lars! Kom igen Ove! Hej Erik! Bra Anna! Bra Anna! Bra Lars! Kom igen nu! Kom igen Lars! Kom igen Ove! Kom igen Edvin! Kom igen Anna, häng på! Kom igen Anna! Bra Stefan! Bra skytt! Kämpa nu Ove, sista varvet! Bra Filip! Bra Filip! Redvin! Bra jobbat Edvin! Bra Anna! Bra Anna! Bra! Bra Lars! Bra Ove! Bra Anna! Jättebra! Här! Här upp!